Ska vi se, här kommer en karavan. Och ja, det är lite kul för nu har vi hela 79 silver och vi har lite extra knark som vi skulle kunna sälja till. Sälja knark, vi vill ha. Jag väntar lite med den här Arian jag håller på med här. Frankus, gå och trada. Ska vi se vad de har. Vad är vi i behov av? Ja du. Ska vi se. De har lite djur. Nej, absolut inte. Vi skulle kunna sälja chemfuelet vi har. Neurotamin vill vi ha. Det vill vi ha riktigt mycket. För det kan man inte tillverka och det är basen för att skapa det här penicillinet som gör att vi blir resistenta mot sjukdomar och sånt. 149 om vi vill köpa allt. Sen har vi ju Yayo Wake Up. Det kan vi ju sälja alltihop tycker jag. Det blir faktiskt lite pengar. Vi kan, sälja öl. Ja, men det måste vi ha till våra gäster. Ja, det måste vi. Vi har ju mycket skräpkläder och sånt som ingen använder som bara ligger och skräpar. De säljer vi allihop tycker jag. De vill inte köpa våra vapen. De vill inte köpa våra fångar. Nej, de hade inte jättemycket, men vi köper väl så mycket neutroamin som möjligt då. Japp. Sköter du detta eller? Jag började klicka och sen så... Ja, det ser ut som du klickar rätt bra där. Jag drar ner det, men vi behöver inte spara några pengar eller ska vi köpa så mycket sånt här vi bara kan? Jävlar vad jag klickar alltså! Jag tänkte... Eller går det bara ner till noll nu? Nej. Hur mycket kan vi köpa? Ja, men du ser ju att pengarna vi får minskar där uppe. Typ så mycket. Så, 32. Ja, då kan vi börja tillverka penicillin. Accept. Ja, bara, det finns ingen risk att man säljer kläder som folk har på sig, va? Det är bara kläder som... Ja, då. Vi har så himla mycket leather och skit som vi hade velat sälja, tycker jag. Men det är bra att spara det, för vi kommer behöva tillverka kläder sen. Man kan i och för sig köpa kläder också. Alltså det, ja. Det vi skulle kunna satsa på lite är ju att verkligen få upp ölproduktionen och ha det som våra primära export. Liksom. Att verkligen bli ett mikrobryggeri. Ja. makrobryggeri blir det. J. Wendell skriver: Gamshu är väldigt mycket ett försök att hitta en bra lösning på just mysterierollspel. Just den mekanik Axel nämnde kan ju lätt tillämpas på tärningsslag också. Misslyckas du får du kritisk ledtråd. Lyckas du får du extra info. Ja. Ja, så kan man ju säga. Jag funderar på att göra en grej med Vildhimmel där jag skiljer på... rådgivande slag som är typ du kommer lyckas vad du än slår, det här är ett rådgivande slag för att ge oss något att leka med när vi beskriver hur det går. Så det är den lägsta nivån. Och sen farliga slag som är att det händer faktiskt något farligt om du misslyckas. Och sen slag som verkligen är amen, misslyckas du här så kommer du få minus. Typ något sånt. Det är någonting jag har märkt att jag som ofta dyker upp runt spelbordet typ, att jag ber folk slå för saker bara för att se hur det går. Du kommer lyckas ändå, men jag vill att vi får något att jobba med för att beskriva det typ, bara för att det är kul egentligen. Nu gjorde jag en allow area i det här som sen ska bli någon sorts slott eller någonting. Där Boomer får traska runt. Håller han sig lite i utkanten sådär. Okay. Vi har Frankus behöver varma kläder och Arvakur behöver varma kläder. Men vi har ju någon som ska göra dusters här, men det är ingen som gör dusters. Nej, det är Meritti. Ska vi se här. Vi behöver material. Vet du vad? Du borde köpa tyg av dem. Men nu köpte vi upp alla våra pengar. Nej, vi har 84 silver. Va? Jag trodde jag köpte fast vi hade. Jo, men när den skrev hur mycket du skulle få så utgick den ju från din nuvarande balans som noll. Är du med? Den räknar inte med det man säljer alltså? Nej, precis. Eller den räknar med det, men den utgår från en nollpunkt liksom. Du kommer fatta nästa gång du gör det. Men vi borde köpa... Vad är det vi vill ha då?
Jag ska kolla det här. Jag kommer stänga den igen. För den dyker upp för mig när du tar fram den. Jag menar, oj. Ja, jag råkade trycka på så att vi kom ut i vida världen här. Ja, men det blir alltid så när man stänger den. Jag ska bara kolla här vad som behövs. Ja, vi all ull de har. Vi har ju så, alltså är allt vi har här dåligt alltså? Klopp är inte tillräckligt varmt. Blue fur har vi. Inte det, det låter ju varmt. Jag tycker att vi har så mycket här redan som vi borde kunna använda. Ja, nej men det är jag som har ställt in dem lite dumt. Vänta. Vi borde bara byta så att dustersarna ska göras av... Behöver vi verkligen köpa fur och sånt? Vart är det man? Details. Nu kommer hon att göra grejer här. Det känns onödigt att köpa när vi har så himla mycket. Ja, sen är ju vintern snart slut. Ja. Men kommer det en köldknapp så blir det ju riktigt jobbigt. Just det, här har vi Panther Fair också. Vad är ditt problem, Arvakur? Just det, du har börjat jobba. Vad bra. Frankus fick joina. Frankus promised struggle to Georgette and asked her to join. Snälla, ja, gå med oss. Det kommer bli jättejobbigt för dig. Det är min största selling point. Är hur himla mycket du kommer behöva kämpa. Du vet, min dotter dog. Jag vet hur det är att kämpa. Troligtvis, om du har några döttrar, kommer de också dö. Så att det är ju något som lockar. Döttrar dör. Ja. Nej. Ja, Ina alltså. Reduce resistance. Ja, de har inte mycket. Jag vet inte. Vi kan nog testa och sätta recruit på Georgette där. Och inte ännu på Rivas. Får jobba lite mer med. När jag brukade spela RimWorld satt jag bara recruit på alla med en gång. Ja, jag vet inte riktigt om... Det känns som de sänkte deras motstånd då också. Ja, jag vet faktiskt inte riktigt hur det funkar. Arvakur är ju full healed. Vi kan ju ta bort de här medical bäddarna nu. Och forget. Forget. Vad 17 är det neurotamin finns? Är det på foods eller kan du ta? Ja, det ligger bara här och... Det kan inte vara... finns inte manufactured någonting, vad borde det väl vara? Medicine. Jo, jag trodde det. Drugs. Medicine, drugs. Fast drug det är nog, ska vi se, det är nog raw resource faktiskt. Nej. Plant matter, stone blocks, items. Neurotrainers, nej, men inte samma sak. Nej. Ja, du får leta lite efter det. Ska jag se vad jag har skrivit upp mer för spännande spaningar. Jag behövde ju för första gången typ i hela mitt liv skriva huruvida, när jag la upp att vi hade diskuterat huruvida olika vatten var olika vatten eller samma vatten. Jag menar huruvida? Ja, exakt. Jag hatar numera det ordet. Det är Sveriges sämsta ord. Ingen säger väl huruvida. Det är ju en så himla onödig extra stavelse. Det heter... alltså, alla säger ju det, men det är bara det att folk är artiga nog att inte påpeka när du säger fel, för det är inte pinsamt. Nej, orkar säga huruvida. Ja, det är jättejobbigt. Säger du huruvida? Ja. Det är inte ens talspråk, det är bara ett groteskt påhitt som du har freestylat. Nej, jag tycker det ska heta huruvida. Huruvida. Ja, det låter norskt typ. Det låter som att man lägger en liten så här melodiös klang på det. Huruvida? Jag tycker huruvida låter norskt. Hurvida? Man säger ju inte huruvida, man säger huruvida. H-U-V-I-D-A. Hur vida? Det låter ju som hur geda mig eller någonting. Det blir ju, alltså, du har plockat bort två bokstäver från ett helt normalt ord. Effektiv. Helt nej, det är inte ett helt normalt ord. Det är det som är min poäng. Det är ett väldigt onormalt ord. Ja, men Mikael, jag som pluggat på universitet kan berätta för dig att det är ett högst vanligt ord inom akademien. Ja, nej, men jag tycker hur vida
hur vidrigt det är. Ord. Jo, jag tycker det är så man ska säga det. Jag tycker du med D och dem då? Du skriver inte dem alltid i alla fall. Det tycker jag är väldigt skönt. För det är det värsta jag vet. Ja, som alltid. Nej, jag fick lära mig i skolan att det är okej att alltid skriva dem. Det fick jag lära mig. Det är... Alltså hellre alltid skriva dem än att skriva än att skriva fel. Ja, exakt. För det är... Titta, de lämnade en present till oss, Mikael. Mm, wow, vad fick vi för present? De slängde en komponent i floran här. Ja, bussigt. Hämta omgående, känner jag. Och Axel, jag då som har pluggat journalistik. vi fick lära oss att man ska skriva i talspråk när man ska skriva typ manus och sånt. För man ska inte säga det eller dem, man ska säga dem när man läser, även typ när jag läste nyheter och sånt, så var det liksom ingen man säger ju inte det eller dem, man ska säga dem. Nej, det, så är det ju, och det kan man ju tycka är fånigt, och det är ju ganska fånigt, men ja. Ni diskuterar alltså hurvida är okej, okay, eller hurvida är okej, okay. Precis. Det första Blood som skriver. Det är Blood är ny, va? Välkommen Blood. Tror inte jag har sett att du har skrivit innan. Det första som händer när man kommer in är att någon misshandlar det svenska språket. Nej, jag tycker huruvida är du misshandlar det svenska språket. Det är för gammaldags. Det är dags att modernisera, menar jag. Jag fick komma på andra sådana ord som vi... Jag tycker verkligen inte huruvida är ett särskilt konstigt. Kan vi inte börja skriva vit med H igen också? Det var ju bra. Men huruvida är ju liksom med i nu när du säger och allt möjligt. Nu när du säger det så tycker jag det låter som du säger huruvida. Huruvida? Ja, U-et hörs ju knappt ens. Alla vill hoppa över det där jävla U-et. Du är bara så här, kom igen, let's go. Varför ska vi... Let's not wait anymore. Ja, man hör ju att du liksom minimal effort på det där ut, alltså. Ja, du tycker att folk var skyldiga dig att uttala det tydligare om du skulle förväntas använda det helt enkelt. Nej, jag säger bara att man märker att folk inte riktigt vill säga det, men de gör det bara för att de vill vara korrekta. Det är min åsikt. Blood skriver, jag är superny, lyssnar på podden mycket dock, är gammal rollspelsräv och ville uppleva konfliktsviten igen. Men vad härligt, välkommen. Hoppas du... och tack och förlåt som vi brukar säga. Nej, jag har inget att säga förlåt om. Axel däremot. Ja, alltså jag är ju den, och i viss mån Henk egentligen, är väl de av oss som har någon sorts fot i hur vi spelade de här grejerna när vi var typ 12. Och jag har ju varit väldigt fascinerad av under de 5-6 åren vi gjort podden hur vi liksom som vuxna och med en ny grupp människor har vad som är annorlunda med att spela nu i den konstellationen och med nya perspektiv och sådär. Vi börjar ju liksom med verkligen med gamla drakar och demonestilen, och jag tycker också att jag som spelledare förändras väldigt mycket i hur jag hanterar vad jag förväntar mig kommer hända under en session och vad jag rullar med och inte rullar med och sådär, så... Det är intressant. Mm. Shit, det verkar som Tridastus som ni riktigt connectar lite här. Tridastus connected on the topic of the connection between the meaning of life and children with Miritti. Lite osmakligt, Tridastus, när Mirittis barn nyligen har dött. Too close to home för mig, kände jag. Hashtag försöker skaffa barn, men ja. Detta, the connection on the topic of the connection between the meaning of life and children. Ah, nu hänger jag med här. Ja. Men de kanske kom fram till att nej, det finns ingen connection. Och även Miritti exchange thoughts about aiding the downtrodden with Dustus. Det är ju en fin kvinna, Miritti, alltså. Ja, men det har ju alltid varit lite hennes, hennes stil. Ja, jag vet inte om du har missat det, Blood, men här... ligger Ina vid graven efter en infektion i fuck you-fingret. Väldigt sorgligt. Det är väldigt sorgligt. Det var faktiskt sorgligt när det skedde. Jag blev berörd. Jag kände ju att både du och jag blev jävligt bummed out. Yeah.
Nu är det ju lite ganska humoristiskt att hon dog just av en infektion i fuck you-fingret, men Det är som en väldigt sedelärande historia för en tonåring, tycker jag. Mm, ja, exakt. Det är sånt man kan börja... Mina föräldrar, eller min morsa framförallt, var ju sådär, om du sitter för nära tvn får du fyrkantiga ögon. Och så var det i Rugrats, det här gamla Nickelodeon-barnprogrammet om barn, så är det ju en där som har fyrkantiga glasögon. Och jag tror att jag själv la ett och ett ihop och trodde att det berodde på att han hade suttit för nära tvn. Så en ny version av det är ju om du pekar fuck you så kommer du få en infektion i fuck you-fingret. Nu ska vi se här. North by Northeast skriver, det är väl en blandning av Fria Ligans svavelvinter och regelmotorn till Dungeon World. Alltså nu för tiden är det väl bara Dungeon World vi kör egentligen. Det är inte mycket Fria Ligan kvar i de reglerna vi kör nu. Nej, det är inte. Det är bara Dungeon World. Däremot så har vi ju tagit en del av vad rollpersonerna kunde göra rent förmågamässigt när vi spelade Fria Ligans svavelvinter. Och så har vi försökt att göra custom moves till Dungeon World utav det med varierad framgång. Vi använder ju inte så mycket av era... Nej. Unika moves längre egentligen. Ja, nu tänker jag att det är dags för Bordonius att göra neurotamin här, men vi skulle behöva ett arbetsbord för honom. J. Wendell skriver också, kan säga att lyssnandet på er och särskilt på din utveckling, Axel, är något som hjälpt mig mycket att utveckla min spelledarstil. Ni är en stor inspirationskälla. Fasen vad roligt att höra. Stort tack. Ja. Det är det finaste som finns att höra sånt, tycker jag. Då blir jag jätteglad. Och så känns det som att man inte bara vrålar ut i tomheten. Ja, nej, det är ändå hyfsat ofta som folk bara, jag lyssnade och blev så jävla sugen på att sätta igång med rollspel igen. Och det är ju den finaste komplimangen av alla nästan. Mm. Att man inspirerat någon annan att vara kreativ och det är ju både kreativt och socialt. Det är väl allt man vill här i livet, att vara kreativ och social i alla fall. Ja. Så om man kan inspirera någon, om man kan inspirera någon att bli lite mer kreativ och social, så känner jag att vi har dratt vårt strå till stacken. Jag har börjat göra ett drug lab här nu, Mikael, så att Boronius ska kunna göra neurotamin. Mm. Ja, North by North East skriver också, alla engelsktalare twitchare kallar mig bara North, ta lärdom. Ja, det ska jag nog göra. Ja, det är en liten pro-tip. Det är en liten tongue twister, det där namnet. Så att, väldigt bra tip. Ja, vi vet ju alla att Mikael hatar svenska språket. Nej, jag älskar det så mycket att jag vill förbättra det. Du är en sån som bara, if you don't like it, you can just get out. Det låter som jag kommer dö av en infektion i fuck you-fingret. If you don't like America, why don't you just get out? Medan jag är såhär, where do you hate freedom? Ja, medan jag är såhär, nej, jag älskar det så mycket att jag vill förbättra det. Finns det varma kläder till Frankus här i arbetsstugan? Då är jag också så här, ska jag börja kalla J. Wendell för bara Wendell eller bara J? Hey J. Ja, han säger i alla fall att det är han som ska tacka. Men vi kan alla tacka varandra. En stor tackorgi. Och tack, även Mikael är språkfunktionalist. Se, det hörde man ju bara på hur jag sa. Nämnde jag förresten att jag har jobbat med att läsa högt i radio för jättemånga människor. Min roligaste anekdot från det, som jag nog säkert har berättat i podden, i alla fall i någon sorts bonusmaterial, är ju... Jag hade sänt nyheter hela morgonen, liksom en gång i timmen. Och så efter lunch någon gång, man börjar ju typ vid 5:30 tror jag första sändningen är, eller 6:30. Och sen efter 12 någon gång så ringer det in till redaktionen och jag får höra att det är till mig. Och så går jag och svarar och då är det någon arg gammal gubbe som bara... Ja, nu har jag suttit och lyssnat här på dig hela morgonen. Och det heter inte bunder, det heter bönder. Jag hade sagt bunder med u typ, men det heter faktiskt bönder med ö. Och jag bara, förlåt, det är nog en dialektgrej, men ja, det ska jag tänka på. Jag bara, han suttit och bara irriterat sig mer och mer där varje timme. Han har lyssnat på varenda nyhetssändning varje timme. Bara, nej. Är det så rikssvenskan upprätthålls genom en massa arga gubbar och gummor som gissningsvis mest gubbar i och för sig, men som sitter där ute på helspänn, redo att ringa in för att helt enkelt syssla med språkhygien. Mycket möjligt.
Nu håller Meritti på att tillverka penicillin här. Penicillin som det heter i Real. Vad är det för skill man använder till det? Är hon, kan det hon är sånt? Det alltså? Är tydligen intellectual, men jag tror inte det spelar någon roll. Det maker ju sens faktiskt att det skulle vara intellectual. Ja. Vad har vi här? Här har vi vår knarkstockpile också. Eller räknas det som medicin? Räknas det som drugs? Det är goda droger till vänster och onda droger till höger. Det är ett bra sätt att organisera det på, tycker jag. Men som du ser, Mikael, så har jag också lagt... nu finns det såna här dusters här som gör att... de hjälper ju inte jättemycket mot kylan i och för sig. Jo, det gör de. Vart ser man? Just det där, insulation. Oh, besökare. Ingen vi känner. Abuela. Gundoser och Simon. Gundoser är ju det coolaste namnet man kan ha. Oj. Han är acquaintance med Arvakur. Är det Arvakurs gamla kompisar detta, eller? Ja, det är folk som har varit här förut som nu kommer tillbaka. Ja, vi har 5 rum redo. De är nystädade. De har eldar som brinner. De har nysatta plantor. Och försök ignorera ljuden från fångcellerna bredvid. Basson köper öl nu. Ja, köpte de förra? Köpte ingen öl? Ja, nu har vi researchat colored light. Ja, du kan ju välja nu. Jag tog mig för liten att välja den i bara farten där. För du var på en rant. Ja, men det är bra. Man ska aldrig avbryta en bra rant. Nej, det ska man inte göra. Men kan vi inte researcha medicine production eller någonting? Var det inte det vi ville ha? Det här det här. Ja, det var det penicillinet vi vill ha neurotaminet till. Men medicine production gör ju att vi kan tillverka riktig medicin istället för de här herbal medicine, så det vill vi också ha. Men det är något vi saknar. Ja, vi behöver en high-tech research bench fortfarande. Ja, det måste vi bygga. Ja, det måste vi bygga. Och biofuel refining, nu när vi har börjat dra in lite biofuel kanske. Ja. Eller? Och lagra det där biofuelet också. Nu tar jag biofuel. Gör det, så fixar jag att vi ska lagra det också. Chemfuel heter det. Gundoser är evangelist. Nu hoppar jag över lite här bara vad folk har skrivit, för att det var så kort skrivet där och jag blev nyfiken. Vart är Gundoser? Det snör. Ja, shit, vad du kommer ihåg. Storywriter och evangelist. Shit, hur fan hade du koll på det, Wendell? Det var imponerande. Quicksleeper. Titta, alla betalar sina pengar. Bordonius går runt och samlar upp silvret. Utanför faller snön. Och snart kommer Giorgetto riva. Ja, det stod ju. Ja, vi tryckte nog och visade det utan att vi själva riktigt märkte det. Där hade du en chans att ljuga och vara typ, jag har världens bästa minne. Hej, what up? Blood skriver också, vi spelar, nej men jag menade Vendel alltså. Eller J, som han också är känd som. Vi spelar lite till och från faktiskt. Vi spelar 91an med ganska moddade regler. Alltså Drakar och Demoner från 91. Eller vad är 91an? Jag tänker direkt på 91an Karlsson. Men jag antar att det inte finns ett rollspel kring det. Heter det ens 91an Karlsson? Eller heter det något annat Karlsson? Eller heter det, det 91an Karlsson? Ja. Rimlig utveckling efter 25 års spelande. Regelsystem spelar väl egentligen noll roll, bara det funkar och man har roligt som grupp. Ja, jag håller med. Jag tycker en del regelsystem framförallt hjälper nybörjare kanske. Jag tycker typ i Dungeon World med de här movesen och sånt kan vara väldigt bra sätt att få nybörjare att våga rollspela lite. För många av de movesen kräver liksom att man Frankus har ju någon grej där han måste utbrista någonting och lite sånt där typ. Men sen mer erfarna spelare, då tycker jag på många sätt att reglerna blir mindre och mindre viktiga ju mer erfaren man blir. Jag är ju väldigt pilsk på att reglerna ska visa och hjälpa till med att berätta just den typ av berättelse som spelet i fråga är tänkt att leverera. Så jag är väldigt förtjust i regler som inte simulera verkligheten utan verkligen ska försöka leverera en viss typ av fiktion. Och det är ju lättare sagt än gjort, men jag tycker att det är roligt och intressant med spelregler just för hur de har möjligheten att kommunicera en spelstil. Kan man väl säga.
Har du något exempel? Huruvida jag har ett exempel eller inte. Nej, men det är till exempel movesen i Dungeon World. De uppmuntrar ju ofta till en lite mer typ swashbuckling, liksom inte så regeltungt, det går fort och sådär liksom. Ja. Det blir lite mer äventyrsfilm-feeling av det på ett sätt. Typ. Mm. Nej, men så är det. Allting är ju fokuserat på att ta berättelsen framåt i Dungeon World och i Powered by the Apocalypse-spel överlag. Varje move är ju skriven som att det här kommer alltid att hända och leda till någonting som påverkar berättelsen. Liksom. Och det tycker jag är ganska sköj. The floor collapses. Går väldigt stabilt här. Även alltså. Klassiska. Tack för att du har tittat. Glöm inte att vi finns på YouTube, Facebook, Instagram. Och vår podd Vi spelar rollspel finns på Spotify och överallt där du hittar poddar. Tack så mycket. Ha det gött. Puss och kram. Hejdå.